Gör en film av Titanfall, skulle vara så grymt. Med webcam när jag sitter och gråter. Ja, precis där. Vi ser, man kan dra igång en liten Jag följer efter dig, UFO. Åh, fan vad cool jag är. Så får leda dig i det här. Ja, jag sprang ut före dig nu. Ja, det gjorde du. Nu är det jag som leder dig. Kolla så att han får säkert på. Någon skjuter mig. First kill. Nej, fan också. First strike, men jag var fan inte den som dog. Den här banan känner jag inte igen. Men man ska kunna springa på väggar alltså. Innan. Ja, exakt. Okej, nu har jag klättrat upp på ett tak. Det är egentligen bara att hoppa mot väggen. Så ja, ja, precis. Det var ju verkligen typ simplare än Assassin's Creed. Eller? Nu såg jag Kimmy här. Där är David. Och där var alla gubbar. Åh, jävlar. Jag drog en granat här. Ah, där har vi någon. Det står då. Ah, ja. Ups, två skott i knät. Så då... Ja. Titan will be ready in 2 minutes. Oj, då var du där. Mm, där var jag. Det här var en flervåningsbana deluxe. Mm. Ja, än så länge. Jag skulle vilja ha någon mindre bana så att man bara får kläm på spel istället för, eller alltså, action-segment istället för bara springa omkring och leta efter. För just med min färgblindhet så fan känns det lite som att jag inte riktigt vet vilka jag ska skjuta på. Alltså. Så, nej men, där har vi någon. Ja. Jag brukar kika mycket på radarn. Och sen, ja. Sen de som inte har namn på sig. Eller ja. Röda ska de ha. Ja, exakt. Det var lite där jag gick från början liksom, att okej, okay, någon får inte ha någon namn. Man bara, men alla har ju namn. Ja, när man tittar på dem så hade de namn till slut. Ja, okej, okay, ja, man kanske ser. Ja, där hade vi någon utan namn. Okej, okay, ja, men det var bra tips. De har inte namn i början, men sen blir de röda. Här var det gubbar, ja. Oh, jävlar vad jag får spöra. Nej, det var ju... Oh! Aj, yeah. Blä! Ditt blä! Ja, oh, jättemycket blä. Så. Oh, jävlar! Så, nu jävlar! Ser han nervöst att hoppa fram till en titan som skjuter på en. Jaha, du tänkte skjuta mig då. Skjuter jag dig? Nej. Äckelpotta. Mm. Smart pistol hade de också. Alltid. Ja. Flump, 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 flump. Mm. Oh yeah. Men vad fan? Nej, men fan, min titan var ju redan om 3 sekunder. Det här är en säker plats. Jag tror inte det. Nej, det finns ingen säker plats i hela spelet. Nej, precis. Nu hoppar jag upp igen. En barkar i min titankille. Mm. Eller henne. Titanhenen, ja. Ja, precis. Jäsikens. Det var du, åh. Ja, men vi har en bakom hörna här. Mm. Nu ska jag få smaka på plåt här. Plåtniss. Oj, han höll på att dö där. Shit. Mm. Jag brukar låta bli att skjuta på dem när de får upp den här skölden. I know, för de skjuter bara tillbaka. Ja, exakt. De samlar upp skotten och sen skjuter tillbaka. Akta alla killar bakom dig. Ja, fan. Massa killar som hoppar i taket. Nej. Jaha, så går det inte så bra. Nej. Klick. Smack!
Du är på ja, jag ser UFO-killen där. Och Kim är också en sån där titan-kille. Eller helt. Oh, jävlar! Oj, det var en sån där. Mm. Åh, det är en sån här någonstans. Jag är jättehuggt uppe och kan titta ner på hela slagsfältet. Ja, nu kommer ett rymdskepp där. Fast det, nej, det var folk som droppade utifrån. Är någon bakom den? Lite äckligt. Ja, det var någon med någon supervapen. Mm. Blixtsupervapen. Där har vi en bakom jag. Mm. Var det här jag fick, eller? Kan vara. Ja, vad tänkte du på? Ja, jag tänkte på. Vi har en titan här, Kimmy boy. Ja, oh, jag måste bara vänta. Kimmy boy, Kimmy boy. Ursäkta. Ah! Men alltså, jag vet inte vart du är längre. Nej, inte jag heller. Där står du. Jag hade någon på ryggen. Jävlar, kör vi damage gore deluxe här. Men bort med skölden då, snälla Bosse Lasse. Ni kan hoppa in här och sånt. Jag levelade upp till level 3 nu. Yeah! Ah, oh, nice! Valpskott, valpskott, valpskott. Åh du, så jag är ganska aktad ändå. Mm. Föraktad. Ja, det är också. Alltid kolla taken om det står någon gubbe där och bara mördar. Men det är jag som står på taket, jag har inte sett en enda så här uppe. Nej, du. Ja, det är du det. Ja. Nej. Åh gud, det där var gött. Har du bara torskar? Mm. Tror du 19 mot 2? Nej, nu har jag en på mig, fan också. Bajskorven. Bajskorven heter det i Frankrike. Får du lära dig snart. Bajskorven. Ja, du måste ju skratta sådär. Annars kommer inte de i Frankrike fatta att du skrattar ut. Nej, att jag skämtar. Ja. Jag bara, de bara, är det ett skämt? Pratar de så i Frankrike? Ja, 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 ja. Är det ett skämt? Okay. Jag var på möbult den jävla titan, han fattar inte vart, eller han fattar vart jag är, men varje gång han skjuter så gömmer jag mig så. Ja! Nej, jag tog han! Tror jag. Eller han dog i alla fall. Bra valpisen. Ja, det står ju i chatten om man tar någon. Och då står ditt namn med lite såhär gul text tror jag. Jag tror inte att han dog ändå. Ja, okej. Okay. Jag ser ingenting just nu. Mission aborted! Woho! Torskar vi eller vann vi? Vi torskar jättemycket. Vi ska... Men jag har en titan nu. Nu ska ja, det är bra. Behåll den till skeppet. Ja, ja. Alltså... Nej, där var det. Nej, mm, vi måste springa till skeppet nu, ja. Mm. Vart är oh, jävlar, jag dör. Oh, nej, jag det är helt åt andra hållet. Ja, det är här uppe den ska vara. Okej. Okay. Men skeppet, kan man skjuta ner där också? Det kan man. Ja, fast du ska inte göra det nu. Nej, precis. Oh, Jesus. Kommer jag hinna? Ja, det gör jag. Nu kör vi in i skeppet. Oh, så ja. Kom igen, Kimmy. Ja. Yes. Valpis, är du in i skeppet? Ja, jag ska in i skeppet. Vi åker nej. Utan dig. Hej då, Valpis. Hej då. Jag står kvar och vaktar här. Vad fan, jag tror att vi skulle skjuta ner skeppet, jag fattar. Jaha, okej. Okay. Det var såhär 3 sekunder kvar när jag gick upp ett ljus för mig att jag skulle in i skeppet. Jag var okej, okay. Nej, det var inte. Ja, men du är nybörjare trots allt. Det är din tredje match nu va? Ja. Nice. Mm. Jag har precis levelat upp till level 3 här, vet du. Fast nu står det level 2, jag vet inte varför. Nej, nu står det level 3.